Ja, jag vet att hon är lätt på foten. Salve, och känner välkomna till Teatervindens pjäs Skogsråets list. Den här pjäsen utspelar sig i sagornas värld. Visst är jag vacker. Ja, det är inte ofta jag ser det, men Danlighet är underskönt och jag kan se att ni inte kan säga emot. Om jag skulle möta er i skogen, den gröna, skulle ni fly? Nej, du kan inte. Ni skulle möta mig med ett leende och med ett begär. Om jag vill ha dig så kommer jag in i dina armar. Men jag stannar bara så länge som jag vill. När jag har fått vad jag vill ha så kommer du gå. Men din själ stannar hos mig. Jävla gumman Ingridsdotter pratar om dem igen. Ja. Ja, men vilka finns det? Näcken finns. Det är en man som spelar fiol och lockar folk ner i vattnet där de dränks. Men finns det verkligen en man som lockar människor ner i vattnet för att dränka dem? Det är inte av Gud. Det är av djävulen skapat. De lever bara för att göra Satans gärningar. Han talar till dem eller ropar på dem. Om Gud hör ens bön, så sänder han en ängel till den. Liberate me! Det stämmer, det är världens största språk. Och om man använder det, så är man säker på att Gud och hans änglar lyssnar på en. En av Guds största änglar är Gabriel. Så det är bra att kunna vissa fraser. Liberate me! Idag, men det kan du inte. För jag tillåter inte det. Vem är du? Vad vacker du är. Ja. Det är jag som är skogsfrun. Det är jag som råder över allt som andas skogen.